Där ja, bra. Bra, gumman. Ska den vara där? Du får snurra lite på den. Bra. Ja, vad ska den vara? Bra. Kan du stoppa i den ordentligt? Var den i vägen? Men där skulle inte den vara väl? Vad ska den vara? Bra. Ja, den ska vara där. Mamma, inte. Den ska vara där. Där ska den vara. Titta där. Och så snurrar vi lite. Så, upp och ner. Nu kan du lägga dit den. Bra. Kan du lägga dit den ordentligt då? Så. Och den? Du får snurra lite på den. Bra. Och den då? Så, vad duktig du är. Vad ska den vara? Nej. Där ja. Min mamma. Med detta. Ja, men jag kan själv. Nu är det bara en kvar. Bra! Vad duktig du var! Kan du klappa händerna? Ska du göra igen?